Om du har skrivit ett arbete och sen så inser du plötsligt att du borde ha numrerat alla rubrikerna, så finns det ett supersnabbt knep som du kan testa innan du ger dig på att sätta dig och numrera alltihopa för hand. För att det här knepet ska fungera så är det superviktigt att du verkligen har använt rubrikformaten korrekt. Du vet, alla dina huvudrubriker ska vara inställda som rubrik 1. Alla dina underrubriker som rubrik 2. Och om du har ytterligare rubriknivåer så ska de också vara inställda som rubriknivåer. Om du har gjort det så är det stor chans att det här skulle kunna funka. Och det du gör är helt enkelt att du går ner till din allra första huvudrubrik. För mig är det bakgrunden. Och sen markerar du den huvudrubriken. Och sen väljer du flernivålista. Men du ska inte använda den här uppe, utan du ska hitta en flernivålista där det står rubrik 1, rubrik 2, rubrik 3. Med pyttes på bokstäver. Klicka på den. Och sen kan du scrolla igenom arbetet och titta. Men ännu snabbare är det att bara gå upp och högerklicka och välja att du vill uppdatera innehållsförteckningen. Uppdatera hela tabellen och klicka OK. Och då bör det bli så här. Ifall du hade korrekta rubriker. Jag ska avsluta med att visa ett litet problem som jag råkade ut för i just den här mallen som jag jobbar i. Jag gjorde precis som man ska. Jag rullade ner. Jag markerade min allra första huvudrubrik. Jag valde att jag ville ha en flernivålista med rubrik. Men den blev nummer 2 fastän jag vet att det var min allra första. Och när jag gick upp här så insåg jag ju vad som hade hänt. Innehållsförteckningsrubriken har också blivit numrerad. Men det kan jag väldigt enkelt lösa genom att jag bara klickar på den. Och sen så väljer jag att den inte ska vara numrerad genom att gå upp här och välja att den inte ska vara numrerad. Och när jag då väljer att uppdatera och uppdatera hela tabellen, då blir det rätt. Och rullar jag ner och tittar mitt arbete så har det blivit rätt rakt igenom.